Du, dragspel. Varför det? Jag vet inte. Jag tyckte det var häftigt internet. Du är inte så vanligt som alla andra är. Så. Men hur kom du in på dragspel? Jag var så här, provade på olika instrument och då valde jag dragspel just för att det var annorlunda och för att inte alla andra spelade. Spelar du många instrument? Nej, bara dragspel. Du, vad är det vi ska få höra då? Den heter Chardash av Monty eller något. Ingen aning vad det är för någonting, men vet du vad? Jag är superspänd på att höra. Kör igång! Vi har en väldigt stora byte som man får när man bär tunga dragspel. Bra sur! Bra sur! Filma Niklas, han är så gammal. Han är antik, Niklas Wahlgren. Det är antik. Niklas, du var med på antikrunden här.